Jesus, vad jag hördes bra. Anna Tärnstrand heter jag. Jag jobbar här på Handelskammaren som ansvarig för våra nätverk. Vilket vi är grymt stolta över. Vi har så mycket duktigt folk i våra grupperingar så det är inte klokt. Varmt välkomna till den här dagen. Medlemsmöte. Jag tänkte så här. Alltså vi har så otroligt många medlemmar nu. Vi är otroligt stolta över det. Vi är en medlemsorganisation som växer. Det är inte alltid det vi ser idag. Men det är ju någonting som vi driver uppenbarligen rätt frågor. Vi jobbar med rätt idéer. Och vi har uppenbarligen väldigt smarta företag i vår region som vill samtala med oss. Det tycker vi är extremt roligt. Vi är ju en medlemsorganisation. Vi har alltså slagit rekord. 2900 medlemsföretag. Det har aldrig varit så många. Och det är tack vare er som vi finns och är så många helt enkelt. Vi har en god dialog med er. Vi har haft en god dialog med våra medlemsföretag ända sedan 1661. Vi verkar i den här västsvenska regionen. Vi tycker det är viktigt att vi jobbar över så att vi förstärker den här regionen tillsammans. Så vi har ju kontor på flera områden, på de orterna som står där på den bilden. Där vi försöker växa oss starkare i hela regionen. Vi är alltså helt kommersiella. Det är jätteviktigt att alla förstår det. Vi har inga bidrag. Vi är neutrala. Vi kan lobba mot politiken. Vi kan ta upp frågor. Vi kan vara lite besvärliga. Vi kan vara lite åsiktsstarka. Och det vill vi gärna vara. Vi vill gärna ta ställning i frågor som gör att näringslivet får det mest gynnsamma klimatet för att driva sitt bolag i den här regionen. Det är ju urviktigt. Och för att göra det så lobbar ju vi inom politiken. Vi har ett antal kompetensområden inom politiken, eller ett antal politiska områden rättare sagt, som vi verkar inom. Industripolitik. Vi är en stark region inom industrin. Vi måste driva den typen av frågor. Stadsutveckling. Där har vi ju en hel del som händer, som ni vet. Där tar vi ton. Där tycker vi det är väldigt, väldigt, väldigt viktigt att vi driver utveckling. Vi måste utveckla den här stan. Vi måste utveckla den här regionen. Vi måste knyta oss samman med övriga Sverige och övriga världen. Så vi jobbar ju intensivt med den här frågan. För att skapa bostäder till unga, till människor som ska flytta hit. Så vi driver kompetens i den här regionen. Urviktigt för oss. Kompetensförsörjning, det är en oerhört stor fråga för oss. Där är vi väldigt måna om att driva den frågan tillsammans med akademin, företagen, även med politiker. Om inte vi driver och ökar upp kompetensen och får hit kompetens till den här stan så kommer vi nog palla lite platt framöver. Infrastruktur, där händer det extremt mycket, det vet ni. Jätteviktigt. Jag pratar om det här med att knyta den här staden, den här regionen till Sverige, till världen. Så är det verkligen viktigt att vi förstår att det måste utvecklas här. Lokalt företagsklimat, där är projekt som vi är involverade i. Det är väldigt viktigt att vi också får alla kommuner att få en god attityd, ett bra samarbete med näringslivet. Så där driver vi projekt även där. Tjänstesidan då. Vi brukar prata om det här med starka ledare, skapar starka företag som i sin tur skapar en stark region. Våra tjänster ska stödja både medarbetare och chefer ute i företagen. Vi stöttar på en mängd olika sätt genom möten och event, den här verksamheten som vi har här. Vi kan låta människor mötas här. Här har vi en hel del event som ni är inbjudna till och som andra också bjuds in till. Internationella affärer, att hjälpa företag om man ska gå globalt, om man ska gå till något särskilt land. Vi har internationell consulting och vi har en hel del projekt som hjälper företag som ska bli starkare inom exportområden och så vidare. Utbildningar. Jag pratar om det här med kompetensförsörjning. Vi vill finnas där för att stärka kompetensen i bolagen. Både medarbetare, chefer, vd:ar. Där man är och utifrån de behov man har. Handelsdokument är någonting som vi har sedan många år. Alla handelskammare i Sverige är akkrediterade av Kammarkollegiet för att utfärda tulldokument. Om du vet, ATA kan ge och så. Vi har en avdelning här som utför den typen av stämpling och godkännande av olika intyg som man behöver när man ska jobba med tullfrågor. Där är inte jag jätteinsatt, det hörde ni kanske. Juridik. Här finns vi också för er. Vi har ju en fri juridisk timme, det kanske ni vet om.
Vi har en person anställd hos oss, Anna Petré, som är vår bolagsjurist, som finns tillgänglig för olika frågor. Vi har skiljedomsförfarande och andra saker som vi tycker är viktigt att vi också stöttar bolagen i. Om man hamnar i tvist eller i frågetecken någonstans i sin affär så kan vi också stötta där. Också viktigt. Det händer ju så otroligt mycket. Oerhört mycket hos oss idag. Vi har börjat mäta faktiskt hur mycket människor som finns i huset, i våra lokaler, i hela regionen pratar jag då. 20 000 människor, eller 20 000 besökare har vi haft i våra lokaler under det här året. Så det här är årsvisa siffror. Vi har 1300 chefer, ledare och unga i våra olika nätverk, totalt i regionen. Det är otroligt mycket kompetens här hos oss. Det finns otroligt många duktiga människor att möta. Jag hoppas ni verkligen inser vilken plattform. Ja, jag är grymt stolt. 40 medlemsmöten om året har vi. Såna här. Det ökar vi, för vi vill finnas tillgängliga för er. Vi vill att ni ska hitta den här mötesplatsen hos oss. Kunna mötas, kunna hitta idéer, kunna skapa nya möten utifrån det ni fångar här. Framförallt ta med kunskap härifrån, så ni kan omsätta er egen verksamhet. Och vi har faktiskt 1000 personer som utbildar sig i någon av våra utbildningar. Vi har utbildningar för management, vi har utbildningar för specialister inom tull eller vad det nu kan vara, den typen av frågor. Det är bara att kika lite på vår hemsida. Det finns ett utbud som är jättefint. Det låter som jag står och kränger där, men jag är faktiskt väldigt stolt. Tulldagen har vi haft i flera år. Tänk, 500 personer är där varje år. Det är helt sagolikt. Det är frågor kring export, import, olika jättebra seminarier. Och det är verkligen något som vi har år efter år. Lika många deltagare varje år. Det är helt otroligt. Nu ska inte jag stå här och skryta med, för jag hörde själv hur jag liksom bara blev så här. Men jag vill ändå slå ett slag för nätverksdagen. Nätverksdagen är något som vi har den 18 oktober. Där har vi möjlighet för alla er, för jag vet att många av er som är här idag, ni är ju med i nätverk. Men ni som inte har varit med någon gång, ni kan komma och prova på. Nu är det Tobias tur. Vi är så stolta. Det här medlemsmötet. Att gå från att veta till att göra. Många gånger så sätter man upp strategier, man har jättebra idéer och man implementerar, tycker man. Men att just få igenom detta i hela organisationen, få med sig hela organisationen, alla medarbetare. Det är också en konst någonstans. Tobias Eriksson, du har ju jobbat, du är vd för Norden inom bolaget Efeso. Du har jobbat med, ni är väldigt starka vet jag, inom supply chain och produktutveckling och så vidare. Och jag måste säga att vi är extremt stolta över att ha Tobias här idag. För när jag pratade med dig i telefon igår så var du i Bryssel. Och är oftast inte sådär jättetillgänglig. Så vi har verkligen fångat dig på en liten tidslott här. Det är så coolt. Tack. Mycket kompetens. Vi vill jättegärna höra mer. Varsågod. Fantastiskt roligt att vara här. Jag är någonting sådär då som en medelålders vit man som ska stå här och prata. Jätteglad att få göra det inför så många fantastiskt kompetenta människor. Personligen har jag en enorm respekt för de som har startat företag, som har byggt upp företag, som har lett företag, som är chefer i stora organisationer och medvetna på alla de sätt och kanske har gjort enorma resor när det gäller ledarskap. Så med den ödmjukheten så tänkte jag att jag ska försöka delge några av mina personliga, som jag kallar det, upplevelser och det jag har tagit med mig kring ledarskap under de 20 år som jag har jobbat med frågan på olika sätt. Jag är med här idag, ungefär en timme är det sagt. Det kommer att handla om stora saker, små saker, det kommer att handla om framgång och lite bakslag och sådär. Det kommer att vara en del, jag kan säga att det finns två versioner av den här presentationen då, som jag har här. Och som vanligt så bytte jag version igår kväll då. Så att, jag försökte ta bort alla såna här formler och liksom bilder med strukturer och modeller och sånt där som man gärna som konsult då älskar. Och istället så ersatte jag med själva saken i sig som Immanuel Kant skulle ha sagt. Alltså själva objektet, alltså det som vi har jobbat med. Så jag ska försöka delge några konkreta fall med saker som jag har kommit i kontakt med på resan då. Angående min egen bakgrund så är jag född på Värmdö utanför Stockholm, som ni kanske hör.
Jag har bott 15 år av mitt liv i olika länder runt om i världen. Jag har haft en enorm förmån att få resa mycket. Och jag har framförallt kunnat göra det tack vare, nu ska vi se om det här funkar. Tack vare den idrott som tog mig framåt i livet när jag var liten. Jag har hållit på med orientering, jag har också hållit på mycket med längdskidor. Jag har sysslat med väldigt många olika saker. Men orienteringen har en fantastisk sida i det att man får resa. Jag reste säkert 6 månader om året i 10 år ska jag gissa. Tävlade och tränade på olika ställen och jag hade också förmånen att få vara med i landslaget ett tag. Nu är det 28 kilo sen så att det liksom inte riktigt igår och så. Så att det blir så med tiden. Men hur som helst, det gav mig liksom en entrébiljett till, också till ledarskapet. Som jag inte då reflekterade så mycket över, men som jag nu reflekterar mycket över. Föreningslivet i Sverige och de ideella ledare som gör ett fantastiskt jobb. Och ni känner säkert fler av dem. De är säkert personifierade för er. Men också de professionella ledare som finns när man kommer upp på landslagsnivå. Fantastiskt. Jag minns bland annat en historia från, jag tror, Nordiska mästerskapen 1990 på Fänö utanför Danmark. Och precis innan start så fick jag en fråga av Kalle Torell och Carl-Johan Torell, som var min förbundskapten på den tiden. Han frågade, har du dragit åt spikarna i skorna tillräckligt? Och du vet så här, 7 minuter innan start så är det inte riktigt den typen av frågor som man vill ha. Tänkte jag då först. Jag stod och tvekade, ska jag bli förbannad nu eller ska jag bara acceptera det här? Men sen så insåg jag att han ställer den här frågan av en anledning. Och så förstod jag att det var för att jag skulle tänka på någonting. Och så gjorde jag det. Och så funderade jag på, men vänta nu, om det är på den nivån att frågan är om jag drar åt spikarna i skorna. Då är jag nog ganska väl förberedd. Då har jag gjort allt som går för nästa år här på startlinjen. Och så blev jag alldeles lugn. Och jag funderar på det jättemycket i efterhand sen. För om det var en av anledningarna till att det gick som det gick. Men just det där som ledare, att kunna skapa rätt känsla i rätt ögonblick. Vi kommer att komma tillbaka till det här. En fantastisk egenskap som framförallt Kalle hade då. På den tiden. Här ser vi då Judith Wyder och Tove Alexandersson som är två fantastiska orienterare idag. Och jag tycker också att orientering som sådan är en idrott som ger mig kraft och energi när jag är ute i skogen. Idag springer jag inte längre, olika anledningar av skador och sånt där. Men det är fortfarande i skogen som jag får min energi. Och energi kommer vi också prata mycket om idag. Vad är det som ger människor energi? Vad är det som ger mig energi? Vad är det som ger mina medarbetare energi? Och som ledare så är det kanske det ämne som jag själv sysslar mest med i mina tankar. Vad är det som ger mina medarbetare kraft och energi? För det är det välmåendet som gör att de orkar prestera. Det är en helhet man alltid jobbar med individer. Vi kommer att prata lite mer om det så småningom här, som kanske till och med rita någon liten bild och sådär. Men jag tror att ledarskapet idag handlar väldigt mycket om att försöka frigöra en kraft hos en individ på olika sätt. Och att förstå vad det är som skapar den här inre styrkan och glädjen att vilja göra någonting, det tror jag är en av de starkaste egenskaper, som Anna pratade om, starka ledare här. För mig är ordet stark ledare, det kan vara ett litet farligt ord och det kan misstolkas, men om man med det menar ett antal saker, det vi kommer att prata om här, då håller jag med. Vi ska komma till det, som vad en stark ledare kan vara. Jag tänkte börja med att visa en film. Flera av er har säkert redan sett den här. Den är från 2011, men jag tycker den är jättebra. Så om ni är med i 2 minuter och lyssnar lite på vad Sumantra Ghoshal säger här. No change fundamentally in who they are without a very serious personal crisis of some kind. But the conclusion again, or for us perhaps, the key conclusion is that is a wrong question to ask. Revitalizing people has a lot less to do with changing people and has a lot more to do with changing the context that companies, that senior managers, that people in this room create around their people. Now, context, some manager called it the smell of the place. It's a hard thing to describe. And then let me try to describe it the best way I experience it, through my sort of personal experience, if you wish. I teach at the London Business School.
I live in London, have done so for the last year and a half. Before that, I lived in Fontainebleau in France for about 8 years. But one look at me and then one sound of my accent, and you know I do not come from either of these two wonderful places in the world. I come from India, from the eastern part of India. My hometown is the city of Calcutta. So every year I go to Calcutta in the month of July. That's the only time when my children have a summer vacation. Now, Calcutta is a wonderful town in winter, autumn, and spring. But summer, well, the temperature is 102, 103. The humidity is about 99%. And I feel very tired. Most of my vacation, I'm tired. I'm indoors. I used to live in Fontainebleau. And this, I genuinely challenge you. Go to the forest of Fontainebleau in spring. Go with a firm desire to have a leisurely walk. And you can't. The moment you enter the forest, there is something about the crispness of the air. There is something about the smell of the trees in spring. You'd want to jump, you'd want to jog, you want to catch a branch, run, do something. And that, I believe, is the essence of the problem. Most companies, particularly large companies, have created downtown Calcutta in summer inside themselves. And then they complain. They say, you know, you are lazy and you don't take initiative and you don't take cooperation. You are not changing the company. The issue is, it's not about changing me. I have a lot of energy in spring in Fontainebleau. And I'm... Vi kan stanna där. Jag tror att ni fångar essensen, särskilt efter den här sommaren som vi har haft här i Sverige, eller hur? Downtown Calcutta. Jag har inte varit i Calcutta än, men jag kan bara föreställa mig hur det skulle vara. Att ha 49 grader varmt och 99% luftfuktighet. Vi kan ta nästa här. Vi ska göra en liten övning. Så jag skulle vilja att ni tar en minut, var en utav er. Och så funderar ni på, vad betyder det personliga ledarskapet, det personliga ansvaret för ledarskapet i er organisation? Här har jag ritat en sån här fånig målgård ungefär som i hockey. Jag tror att det finns några hockeylag också här i Göteborg. Jag har hört talas om det i alla fall. Vad betyder det när jag som ledare kliver in i den här rutan i ert företag? Vad är det för ansvar som jag axlar då? Ta en funderare på det. Vad är det den individen, eller ni själva för den delen, vad betyder det när jag kliver in i den här rutan? Vad är det för ansvar jag tar? Ta en minut var och fundera för er själva. Skriv gärna ner någonting. Och sen när jag kommer på något så kan ni prata med grannen till höger eller vänster. Det går bra. Bara kort, bara utbyt några tankar kring det. Och har ni aldrig ställt er den frågan förut, så är det dags att göra det nu. Det är min uppmaning. Om ni inte pratar med varandra så får någon komma upp här och ställa sig här istället. Okej? Min sambo
är från Göteborg, det måste jag erkänna. Och på något som heter Vasa parken eller Vasaplatsen eller någonting sånt. Finns det något sånt? I alla fall. Och hon sa till mig då, ska du till Göteborg? Så här, ja, ska jag. Ja, då, ett, du måste ha på någonting färgglatt. Två, folk kommer att prata med dig. Så det är en jättestor skillnad mot här i Stockholm och sånt. Hur som helst. All right, jag skulle vara jättenyfiken och bara få höra någon kort kommentar från ett par personer. Bara, vad säger ni? Vad betyder det? Vad är för ansvar man axlar när man kliver in i den här rutan? Man tar en ledare och ledarorganisation. Anna har en liten mick där. Kan inte du bara välja någon? Det är ingen demokrati det här inte. Den har vi på söndag. Kort. Ja. Ja, hej. Johan Bäckman heter jag. Ja, för mig är det verkligen att bry sig om individen som man är chef över. Att skapa ett förtroende emellan så att man vet att man gör det här tillsammans. Så man inte blir det här att jag är chefen och så blir man exkluderad eller tvärtom. Då. Väldigt bra. Ja, tack så mycket. Någon mer? Som vill dela sina tankar? Har ni någon ansvar i företagen? Hej, hej. Mattias. Jag har skrivit förebild. Förebild? Intressant. Vad menar du med det? Ja, bra fråga. Men egentligen agera som man är. Okej. Okay. Och våga ta diskussionen och konflikt. Inte vara konflikträdd. Ja. Och så har jag även skrivit omfamnande genom att se alla. Ja. Wow, starkt. Är dina ledare så? Eller era ledare? Ja, delvis. Ja, inte rakt genom hela organisationen, men det finns potential att bli det. Är du politiker? Tack. Okej, tack. Ska vi ta en sista innan vi går vidare? Är det någon mer? Hej, Thomas Olsson här. Bidra med glädje. Okej. Aktivitet. Spännande. Ska jag försöka se något exempel på det här också så småningom. Det här där framme också. Vill du säga något? Vi har en till mick här. Ja, jag väger in ordet personligt väldigt mycket i just den Vad menar du då? Det är det som är skillnaden lite grann mellan chefer och kanske övriga anställda, projektledare, uppdragsledare och så vidare. Okay. Så som jag ser det, att den personliga biten är så mycket mer viktig. Okej, okay. Vad menar du då? Personens egenskaper? Att man ser personen. Ah, okej. Okay. Där återigen det här. Att se människorna. Okay. Spännande. Jätteintressant. Den här övningen brukar jag alltid köra med de ledningsgrupper som jag coachar. Jag har jobbat nu väldigt mycket både i Latinamerika, USA, i Kina, när jag har jobbat runt om i stort sett alla europeiska länder. Jag har jobbat ganska mycket i Norden också de sista 5 åren då, sen flyttade hem. Och ofta tycker jag att den här frågan har vi på något sätt lämnat. Vi är inte tydliga med vad är det för ansvar när jag är ledare. Vad är det för roll jag tar på mig då egentligen? Och varför är det viktigt att definiera det? Varför är det viktigt att diskutera den frågan i gruppen? Ja, jag brukar säga det att annars så blir det ofta symptomen som man ofta ser om man inte har diskuterat det här tillsammans i sin ledningsgrupp eller sin projektgrupp eller vad det är man jobbar i, där det finns ledare olika slag. Det är att allt som är liksom landar mellan de här rutorna, det här vita som man brukar kalla det i organisationsschemat, det landar, var landar det någonstans? Hos chefen, eller hur? Har man däremot gjort tydligt i gruppen och definierat vad det är som behövs, vad det är för ansvar vi måste ta som ledare, så helt plötsligt får man en annan typ av ansvarstagande i gruppen. Och fundera på det nästa gång. Om det är en rätt övning att göra. Den är väldigt enkel. Och väldigt kraftfull. Och ofta så brukar man landa i det jag ska leverera på de mål jag fått och sådär. Det kommer man sätta alltid då. Sådär. Och så är det en massa andra saker. Det var förebilder och det är att man ska se människorna och individerna och sådär, det personliga. Och förebilder och sådär. Allt sånt, det brukar också komma. Och så finns det ofta en del som så småningom sipprar fram, och det är att jag är faktiskt också ansvarig för att utveckla min verksamhet. Inte bara göra precis det jag blir tillsagd att göra. Jag måste också se det som inte fungerar.
och jag måste ta tag i det. Och framförallt det som jag kan påverka. Och sen ofta brukar det komma också kommentarer kring att jag måste faktiskt också stå ut med en del saker som jag inte kan ändra. De får jag hantera. Jag vet, det jobbigaste i livet är inte det här man kan påverka. Men det är andra som man inte kan påverka. Man också med livets visdom efter ett tag lär sig att så är det. Det är en jättefin övning som ni kan köra i en ledningsgrupp. Behöver inte ha någon sån här coach eller någon konsult eller något sånt här fånigt. Utan den klarar ni själva nu. Det är min övertygelse. Vill ni så finns det jättemycket små varianter på det. Jag tog upp Therese Johaug här. Som ni ser så är det väldigt mycket då kvinnliga idrottare i den här presentationen. Och det beror kanske på att jag själv har två döttrar och sådär. Så men det är en annan story. Okej, vi går vidare. Då tänkte jag börja en resa. Och jag går tillbaks till år 2000. Egentligen 2002. Företaget vi befinner oss på är Ericsson. Och Ericsson har just gått igenom den största krisen i företagets historia. Man har avskedat, jag tror att det är 50 000 personer. Och man har avskedat 20 000 konsulter. Och man är på brinken av en konkurs i stort sett. Man säljer faxapparaterna och hyr tillbaka dem för att få kontanter till att betala löner. Då kan ni själva, ni som är företagsledare, ni kan ju ana liksom var man stod någonstans och titta över kanten. Så här. I det läget så fick man en ny koncernchef som kom in efter den ställningen var gjord. Och jag ska prata lite grann om vad det handlar om, det här ansvaret man har som ledare att sätta mål. För än idag då, 16 år senare, så undrar jag hur i åsträck er kunde han förstå vad det var för mål som var viktigt att sätta i det ögonblicket. Det här var alltså ett läge, nu kommer några sådana här konsultbilder, jag får ursäkta det, men det är för att ni ska få lite kontext till det här. För det är viktigt att förstå ledarskapet i sin situation och kontext, tycker jag. Det här var då, på den tiden så sa man att det här är en platt tillväxt. Telekommarknaden att sälja på CapEx, det vill säga sälja utrustning till telekomoperatörer, det finns 1-2% tillväxt, inte mer. Och så kommer in en chef som säger, ja, vi ska dubbla företaget på 5 år. Vänta nu. I en marknad där det är 1-2% tillväxt så säger du att vi ska ha 12% tillväxt per år. Var kommer det ifrån? Hur vågar man sätta ett sådant mål? Och dessutom sa han, ja, och så förutom det så är det så här att det är fine om vi når några mål, att vi ska också bygga operational excellence, sa han. Okej. Först funderade jag inte så mycket på vad det där betydde, men sen insåg jag att hade han inte sagt det där andra, då hade alla agerat på ett annat sätt än vad det blev. För du kan nå dina mål genom att alla springer i alla riktningar och gör ungefär vad de tror är rätt. Men ska du dessutom bygga en förmåga i företaget samtidigt så måste du agera på ett annat sätt. Då måste du samarbeta, måste du samordna och titta hur andra gör i företaget. Vad var det som hände, det vet ni, det är historia. När vi kom till år 2008 så hade vi nått 209 miljarder. Och det vill säga överträffat det målet. Och dessutom, så man kan säga vad man vill om veckans affärer då för övrigt, men de går i alla fall, jag tycker det var så roligt att jag plockade ut det här tidningsklippet då. Deras kommentar var att när man hade jobbat med säljorganisationen och hela företagets involvering i kundarbetet under de här 6 åren så lyckades man få upp det på en nivå där hela företaget stod bakom den som är längst fram mot kund. Det är en fantastisk formulering här. Och när man då funderar kring själva ämnet, att sätta mål och sätta ambitionen för ett företag. Det här är givetvis på extrem makronivå, men det är egentligen samma fråga när man jobbar i sitt lilla företag. Och det, min reflektion efteråt det var att Carl-Henrik, som det handlar om i alla fall, jag tror att han insåg, eller han visste redan då. Han sa det också vid några möten där i början, att det kommer att finnas 3 spelare kvar i den här branschen. Och 2 kommer att vara kineser. Det finns 1 plats kvar. Den måste vi ta. Annars kommer vi inte finnas längre. Och då fanns det på den här tiden alltså 7 olika leverantörer. Alla möjliga sådana här. Nortel och Motorola och Alcatel och allt vad de hette så här. Och han fick ju rätt. Det finns en modifikation. Det är att Nokia kom tillbaka in i den här matchen sen så småningom. De köpte tillbaka sig in i det här. Men alla andra är bara kineser. I stort sett. Än idag så fascinerades jag av att liksom, hur kunde han ha en sån framåtblick? Han satte ambitionen rätt och han gav rätt instruktion. Han satte båten i rätt riktning där från början. Otroligt viktigt
att som ledare helt enkelt jobba med att förstå och försöka tänka, vad är rätt ambitionsnivå? För man vill inte stressa sönder organisationen, det kan man inte göra, det är ju ännu värre. Under den här tiden så var det, jag hade även en extrem glädje att jobba med han som då var försäljningsdirektör och han var också chef för marketing. Och det var faktiskt Ericssons första försäljningsdirektör på 130 år. Man hade aldrig haft någon. Och bakgrunden var att Karl Henrik kom in i ledningsgruppen så frågade han, vem här är ansvarig för försäljning? Alla så började titta på honom och sen räckte alla upp handen. Jag sa, nej vänta nu, så här funkar det inte. Det måste vara en person som har ansvar för försäljningen. Och då var det en person som fick det uppdraget, han heter Bert Nordberg. Och han har då en otrolig egenskap och förmåga som sen har utspelat sig på andra arenor kan man väl säga då. Och det är att jobba med det man kallar för då break management by priorities for breakthrough results på engelska. Så genombrottsresultat kallas det. Och jag tänkte bara jag ska prata lite om vad är det för något fånigt då. Om jag får rita. Så ni som är chefer och ledare, ni kan ansvara för ett projekt eller för ett stort företag eller ett litet startup eller vad. Jag tror nog ni känner igen er på att i den miljö man jobbar så har man alltid en form av, vad ska man säga, business as usual. Ser ni hyfsat, eller? Okay. Man har ungefär samma produkt genom ungefär samma kanal till ungefär samma mottagare. Och det spelar ingen roll om man jobbar på sjukhuset som min sambo gör. Hon ansvarar för sådana här kemilabb där med blod och urin och cancerprover och sånt där. Man har också en kund. Det är samma produkt med samma kanal till samma kund kan man kalla det. Business as usual. Hur stor del är det här av affären? Det brukar vara över 90%, eller hur? Så jäkla mycket ändrar sig inte världen från ett år till nästa om man tittar i budget. Klart, i vissa branscher kan det här kanske vara lite mindre del. Men hur jobbar man med den här? Jo, man jobbar med en budget, man handskakar och i ledningsgruppen. Sen när det är klart så delegerar man helst till någon sån här controller eller något. Följ upp det här och kom bara tillbaka om det inte liksom är som vi hade tänkt. Och det är jag aldrig att börja med, men i alla fall. I den ideala världen så finns det någon som styr och tittar att det här är som vi har kommit överens om. Och återigen, så länge det inte är något som inte är som det ska, så vill man ju bara att det där ska man inte ens prata om. För det har vi redan bestämt och redan handskakat, så här ska vi göra. Men däremot, så fort någonting här inte är som det ska, då kan det vara den viktigaste kunden, den viktigaste produkten, den viktigaste kanalen. Då måste man ju ta i det omedelbart i en ledningsgrupp, eller hur? Okej, och varför står man där och tjatar om sådana här självklarheter? Jo, därför att jag ska hitta två boxar till här nu. En som jag skriver CI i och en som jag skriver FI i, lite fånigt här då. CI står för kontinuerliga förbättringar, eller continuous improvement på engelska. Och FI står för focused improvements, eller projekt skulle jag kalla det här. För er som har jobbat i stora industriföretag så vet ni hur viktigt det är att engagera alla människor. Det blir lätt ett stort hav bara av verksaker som man gör, utan hjärta, utan medverkan och så. Det är en enorm konst att få med alla i arbetet att varje dag göra lite bättre. Japanerna startade ju den här rörelsen kan man säga, fast egentligen det enda de gjorde var att de läste böckerna som amerikanerna hade skrivit och som kommer ifrån egentligen den japanska grundfilosofin som heter Shingo, som är grunden till Toyota Way och allt som ligger här i. Det finns mängder med system, metoder, metodiker för att göra det här jättebra. Ofta har man inte tänkt på det, men det är vad det här handlar om. Och vad är det här? Jo, det är små inkrementella förbättringar, eller hur? Vi ska liksom göra lite bättre på alla olika områden i det vi gör. Engagera så mycket människor som möjligt. Ordergivningen, vad som ska göras, alltså instruktioner. Vi måste kanske kapa en kostnad 2% på en produkt. Vi måste kapa en ledtid med 5% eller någon. Vi ska ha 10% snabbare leverans till någon viss, genom någon viss kanal eller någonting. Det gör man med mängder med små steg så här. Och sättet som man stänger det här gapet, det är botten upp så här. Man har team som jobbar tillsammans, ofta sådana här cross-funktionella team med olika kompetenser som faktiskt vet vad fan det handlar om och kan lösa frågan och kan komma med bättre förslag. Så det är inte någon chef eller gud förbarmen, någon konsult som kommer att tala om hur det ska se ut. Det är det värsta som kan hända. Okej. Okay. Den andra delen här, vad är det för någonting då? Jo, det är något som i alla fall jag ser när jag kommer tillbaka och har bott utomlands i många år och jobbar nu i den nordiska världen, så kan jag se att vi är världsmästare på att starta projekt kring allting. Och vad är skillnaden? Jo, ett projekt är ett top-down
ordergivning, vad är det för något gap som vi ska attackera, vad är det vi ska göra för någonting. Ja, det är fine, för det måste vara i linje med strategin och så. Sen genomförandet, det är också top down. Man tillsätter en projektgrupp. Och här kanske, återigen till och med gud förbarme, fast ibland kan det kanske vara bra. Tar man in konsulter till och med som driver det här projektet. Och sen någonstans här så kommer man på, ja men vänta nu, organisationen ska ju göra något också. Då måste man köra massor med så här change management där för att det överhuvudtaget ska hända någonting. Det här var givetvis sitt raison d'être, om man ska prata franska. För att ibland måste det gå fort, man måste vara fokuserad, man har en deadline, det måste vara klart. Och då är det här en fantastisk modell att jobba i. Och det här har man ofta en projektledare här, så jobbar man top down och så vidare. Okej. Okay. Men det finns en fjärde dimension här som vi kallar för breakthrough. Och vad är en breakthrough? Ja, för det första här, själva exekveringen här, det är att man delegerar ut i sin organisation på olika nivåer till mellanchefsnivåer som leder arbetet. Här delegerar man ända ner själva genomförandet. Uppföljningen. Här, det är de absolut viktigaste frågorna för företaget. De får aldrig delegeras. Ägarskapet är personligen i ledningsgruppen. Det kan vara, vi ska lansera en ny produkt på en viss marknad vid en viss tidpunkt och vi kan inte missa det fönstret. Det får inte hända, för det, vi har bara 3 månader, sen kommer 7 konkurrenter dit. Eller vi måste in på den japanska marknaden, den amerikanska marknaden eller någonting. Eller vi måste bli de som köper Nortel, som något sånt case till exempel på Ericsson. När Carl-Henrik kommer in då och säger att Nortel kommer gå i konkurs. Den som köper Nortel kommer att dominera den amerikanska marknaden i 20 år. Det måste bli vi. Bert, du är personligen ansvarig. Bara som ett exempel för hur det här funkar. Okej, varför visar Tobias de här konstiga och fåniga idiotiska liksom, bilderna då? Jo, därför att allt för ofta så ser man i en ledningsgrupp. Vad ser man? Jo, på ledningsgruppsmötet som kanske håller på i 3 timmar. Så pratar man, hur mycket har tiden kring det här? Jo, 80-90% om saker som egentligen redan är beslutade. De är till och med i linje med det man har kommit överens om. Det finns inga avvikelser, det finns inget konstigt. Men det är så jäkla kul att berätta om det här som går bra och som funkar som vi har tänkt. Så 90% av tiden går åt det här. Ja, sen har vi några projektledare och säkert de här konsulterna också som är pockar och vill ha tid. Liksom. Så de får också sin slott i det här ledningsmötet. Då. Jaha, och that's it. Så det vart en liten slott kvar på slutet här för att prata om de här viktigaste frågorna. Så min uppmaning till er, det är att gå hem och fundera igen. Ta på de här glasögonen och så går hem och funderar. Hur fördelar ni er tid i era ledningsgrupper? För era frågor. Och framförallt, vilka frågor är det här? Och hur attackerar ni de här frågeställningarna? Vilken modell använder ni? Gör den självrannsakan. Det är en ganska intressant övning faktiskt. Och sen gäller det ju liksom att vara bra på alla de här 4 metoderna. Det är lite olika. Det här är ju, jag har rymdfärjan här som ett exempel. För rymdfärjan tycker jag är en bra illustration. Det finns såna här fönster i rymden där man kan skjuta upp såna här grejer. Det måste ju gå upp den 23 april klockan 0, mellan 02.10 och 04.15. För då är det någon sån här fönster av slag. Jag vet inte vad det är, planeterna står i någon riktning eller någonting. Om bommar man det så är det kört. Så metoden man använder här borta. Om det här är då budget, här är det kontinuerliga förbättringar med alla de metoder och modeller som finns här. Här är projekt man ska vara bra på. Här är det som kallas för debottlenecking. Det vill säga, svaret är givet och så räknar man bara bakåt. Du får en oändlig mängd med pengar och oändlig mängd med resurser för att säkerställa att det verkligen lyckas. Så det är den metoden man använder där. Så det är helt olika angreppssätt för att attackera de här frågeställningarna. Does it make sense? Okej. Den här känner ni säkert också igen. En tredje person som jag jobbade med där mycket heter Henry Kings. Och han var sales operations chef. Och man kan säga så här. Vissa människor, av någon anledning så lyckas de nästan alltid med det de ger sig på. Och det är inte att de är, jag tror inte att de är bättre på något sätt kanske än andra. Men de har oftast en egenskap som jag har sett i alla fall bland ledare som är otroligt viktig. Och det är, ni har säkert hört historien, men jag tänkte ändå berätta den för jag tycker den är så viktig. Om professorn som kommer in till sina studenter för en föreläsning, sitter så här fint i en aula och så plockar han upp en stor glasskål, så här blank, och så ställer han den där och så har han 3 säckar med sig. Och en har han stora stenar, en har han grus och en har han sand. Ja, och så börjar han med de här stora stenarna och lägger ner i den här glasskålen tills den är helt full. Så frågar han studenterna, är den här full nu? Ja, då är det en som räcker upp handen och säger, ja, du går inte in och fler stora stenar där. Ja, det är helt rätt. Men då är det givetvis någon annan som sträcker upp handen och säger, nej, det finns massa luft mellan stenarna. Ja, det
Det är korrekt det också, alldeles rätt. Och precis det jag skulle komma till. Tar den på andra säcken och så häller ner smågrus. Såna här, ni vet, som är på vägen här ute. Och så sipprar den ner och fyller upp. Och så tills den är helt randfull. Och så frågar han, är den full nu? Ja, då sitter de och funderar lite så här. Så är det någon som säger, jo men den är full för du kan ju inte få in dem ner sådana här stenar. Ja, det är helt korrekt, säger han. Men då givetvis sträcker någon upp handen och säger, nej, det finns fortfarande massa luft där i. Det är en massa hålrum där, kan ju se det. Den är inte riktigt full. Helt korrekt, tar han upp tredje säcken och så häller han ner sand som sipprar ner och fyller hela skålen. Fantastiskt. Nu är den väl ändå full, eller hur? Ja, nu är den full, nu är den överallt. Nu går det faktiskt inte att få ner den, men den är kompakt. Okej, ja men det var helt rätt. Och så ställer han frågan till dem, varför gjorde jag det här? Varför gör vi det här? Alla börjar titta sig omkring sådär. Och sen ställer han en andra fråga, vad hade hänt om jag hade börjat med sanden? Eller gruset? Jo, slutsatsen hade blivit att de stora stenarna inte fått plats, eller hur? Okej, säger de. Okej, men vad betyder det då? Varför är det här viktigt då? Jo, om man inte börjar med att lägga ner sina stora stenar, man vet vilka stora stenar är, så har man ingen chans att lyckas med det som är det viktigaste i livet. Eller kanske i uppdraget man har, eller jobb man har. Och det kan vara hyperkomplexa uppdrag på högsta nivå, eller det kan vara på minsta nivå där man ska utföra sitt jobb bara, kanske någonstans. Men det är exakt samma logik egentligen. Det här är en av en författare som heter Covey's 7 teser för, man kallar för effektiva människor och sådär, fånigt. Men det handlar faktiskt egentligen bara om att tänka igenom, vad är mina prioriteringar? Vad är det jag vill med mitt liv? Och vad är det jag behöver göra för att lyckas med min uppgift? Jag har faktiskt fått, återigen då, jag har fått ett ansvar här. Jag har tagit ett ansvar, jag har klivit in i den här rutan. Det är faktiskt mitt ansvar att prioritera min tid och fokusera på rätt saker och säkerställa att de blir gjorda. Och en sekundär effekt om man jobbar konsekvent på det här sättet, det är ofta att stressen sjunker. Jättekonstigt. Man hinner mycket mer. Därför att de här stora stenarna är ofta lite jobbiga. Det är klart de är. Man måste borra ner dem ordentligt och verkligen penetrera dem och fundera, hur ska jag göra? Hur ska jag för verkligen säkerställa att de händer? Och det är jobbigt. Och det kan finnas motstånd och problem, massa hinder. Men hinder kan man också övervinna och förändra. Och man kan få hjälp och allt möjligt som kan hända om man har rätt fokus. Och min övertygelse efter väldigt nu många år med väldigt många olika företag då, under de här 20 åren som konsult runt om, det är att jobbar man på det här sättet, då gör man vad man kan göra. Då har man verkligen tagit sitt ansvar här när man kläver in i den här rollen som ansvarig. Det finns ju ingen som kan det här bättre än jag, det är därför jag fått det här jobbet. Men då gäller det att jag verkligen använder min kunskap. Ja, men som min mekanikprofessor på KTH brukar säga, då sitter någon elev längst bak som sträcker upp handen och säger så här, men vänta nu, jag såg att jag hade med 2 öl också in. Ja, vad observant, säger jag. Bra, väldigt observant student. Så han öppnar 2 ögonen, så öppnar han dem och så häller han dem ovanpå den här sanden då. Och vad händer tror ni? Jo, ölen sipprar ju ner. Ja, men vad betyder det här? Frågar någon då. Jo, det ska du veta, så det finns alltid plats för 2 öl. Och det är mer än bara ett skämt. Det var någon som sa att vara närvarande, det var något sätt man ska finnas där för, jag kommer inte exakt ihåg hur jag formulerat, med det här ansvaret. Om inte jag finns där som chef, om inte jag har den slacken, om inte jag har den möjligheten att kunna faktiskt möta individen som kommer, så blir det problematiskt. Eller hur? Det kan vara det viktigaste samtalet. Alla som har barn vet ju att barn svarar ju aldrig på den frågan man ställer. Men rätt som det är när man väntar till ett länge eller gör någonting, så helt plötsligt kommer det där, absolut viktigaste lilla saken fram. Och hade man då inte varit där och varit närvarande eller kunnat lyssna, vad händer då? Då missar man ju hela tåget. Okej, lite sån här snusförnuft, men den här är väldigt, väldigt bra. Och det finns en väldigt, väldigt fin övning kring det här som man kan göra enkelt hemma. Eller med sitt ledningsgrupp också. Och jag brukar alltid ge rådet till alla chefer som jag jobbar med på alla nivåer. Har du gjort din 5+2? Kan jag göra. Och det är alltså 5 viktiga, 5 stora stenar av alla på jobbet. Det kan man lätt, om man klumpar ihop det lite så här. Och sen har man alltid 2 saker till som är lika viktiga. Det är förmodligen familjen, om man har sån, eller vänner. Och den egna hälsan av något slag.
Och det måste vara alla de sju måste finnas med i den här ekvationen. Och göra den och så bryter man ner den och funderar lite kring det. Jag lovar att jag skulle prata energi. Den här mannen är för mig har varit en enorm glädjekälla i livet. Jag hade den fick jag av en slump då möjlighet att jobba med Volvo Ocean Race under ett år och med Ericssons båt eller två båtar och Mange var ju skipper på Ericsson 3 då den andra halvan. Och jag tror aldrig att jag träffade en människa som på något sätt brydde sig så mycket om andra människor. Nästan till sån här, jag brukar kalla det, till schizofreni gränsande välvillighet. Alltså det var nästan så att ja, han kunde ju nästan göra vad som helst för att de här människorna runt omkring skulle må bra. Och varför det då? Jo, han resonerade ganska enkelt. Så här, jag är ansvarig på den här båten nu och jag är ledare här. Om de här människorna mår bra, de är världsmästare på sina respektive roller. Då kommer det att gå bra, som man säger då, det klassiska uttrycket. Det var inte svårare än så. Men den energi och den glädje och den kraft som en människa som Mange utstrålar och utstrålade, ska vi säga, han finns inte med oss än, eller längre, brukar jag ofta tänka på det här att verkligen lyssna på människorna och se människorna. Jag tror att det var så du uttryckte det, att se människorna, se medarbetarna. Jag fick faktiskt segla med Ericssons båt från Marseille till Gibraltar på ett ben över Golfe de Lyon under 3 dygn när det var en mistral. Och om det är någon som har seglat med någon och vet vad en mistral är, så är det är förmodligen världens värsta storm att segla i. Och det var då, jag hade ju inte fattat när Magnus liksom ringde mig då, stod hemma och lagade mat i Madrid där jag bodde då, och så frågade han så här, nu kan du åka med här? Han hade lovat mig att jag skulle få åka med liksom. Och så jag släppte jag allt och så här, strök allt i kalendern så kom jag dit. Och jag hade ju för det första då inte fattat liksom att man skulle segla på natten. Jag trodde man går in i land och käkar god mat och så åker man vidare nästa dag. Det var ju min tro. Och så de här dårarna då, som det är på den här båten. Vad menar du så här när liksom, taxi ut ur hamnen? Då? Ja, vadå? Ja, men vi ska ju segla nu. Ja, men vadå? Ska vi segla i 3 dygn i sträck i Gibraltar? Ja, det är klart. Så här. För de var liksom fascinerade. Och jag stod där med det. Och sen dessutom var det en sån här nära döden upplevelse ungefär var 7:e sekund. Och där vågen skar in ungefär 1,5 meter ovanför bommen. Liksom. Man var under vatten i 2 sekunder så kommer man ut och förhoppningsvis då, så var det kolsvart och fattade ingenting och så var det totalt kaos. De sket igen, de hade inte ens liksom, flytvästar, de hade inte säkerhetsselar eller någonting. Jag hade ju sån här rymddräkt på mig. Jag satt fast med dem på 2 ställen. Alltså, det var fullständigt traumatiskt. Men att vara ledare på en segelbåt, att vara chef på en segelbåt, det är att snacka om kontext och miljö som sätter krav, ställer krav på ledarskapet. Och ni vet också hur hierarkin ser ut på en segelbåt. Man börjar längst fram som sån här förgast, eller vad heter det på svenska då, baumät på engelska. Och sen jobbar man sig liksom bakåt i karriärstegen så här, tills man kommer längst bak. Och då står man i den här stora den här ratten liksom, det är 2 stycken ofta på de här båtarna. Ja, så ständigt frågar inte många, ja men vänta nu, om man står där längst bak då när man är chef liksom, då vad händer sen? Ja, då, när man får kicken, då ramlar man liksom ner i drickat där bakom. Så att det är en väldigt speciell miljö, men fantastiskt att beskåda och skärskåda det ledarskap som finns ombord bland de här människorna. Eller människor, det är någon form av djur som är på områden. Demoner liksom. De har familj, påstår de, och sådär när de släpper, när tampen släpper liksom, när de åker iväg, då bara brrrr, förvandlas de till en sån här Darth Vader. Okej. Sen råkade jag själv ut för en liten tragedi faktiskt då, en gång här i förut, kan det vara 10 år sedan. Och jag hade då varit ensam sen med 2 barn, en 3-årig dotter och en 5-årig dotter. Och blev då tvungen att ta en ordentlig funderare på hur man kan fortsätta att leva på ett sätt som fungerar. Och sådär, för att få allting att funka. Och då kom jag i kontakt med en person som jag hade känt sedan tidigare, men aldrig riktigt jobbat med. Men jag fick faktiskt en personlig coach då, som jag jobbade mycket med, som heter Claes Malmström. Som är författare och han är även coach och jobbar väldigt mycket inom framförallt sjukvård. Otroligt duktig inom sjukvården. Och han jobbar med något som kallas för promotivt ledarskap. Och det har gjort ett enormt intryck på mig. Det som, vi använder mycket av det här också inom idrotten och i landslaget och sådär. Och så. Men strunt i det, utan det viktiga med promotivt ledarskap. Och jag tänkte jag skulle, bara, kan jag rita det kanske också? Kanske det bästa.
Det finns en enkel bild, kan man säga, som man kanske inte tänker på som vanlig när vi liksom vandrar omkring i vårt vardagsmörker och, nej förlåt, den fantastiska miljön här. Förresten, jag såg när jag kom ut från hotell här i morse så låg det såna här pamfletter över hela marken där de så här stoppa västleden stod där. Västlänken, okej. Det var någon sån här motorväg som skulle byggas där. Så stod jag där och läste den och tittade på den och tänkte jag så här, fasen, här vill de stoppa den här motorvägen liksom. Men i Stockholm skulle vi bli glada om man kunde bygga en enda motorväg. Förlåt, jag ska inte lägga mig i den politiska situationen. Jag vill bara ge lite perspektiv på det hela. Men det var min personliga take också på. Okej. I alla fall, om man tittar då på, vi brukar ofta prata om att det här med att må bra, man är frisk, sund, eller vad man ska säga, man är glad, man har energi, som någon form av stadie. Och sen brukar vi prata om något som kallas för att vara lite här nere, som är grejer här, sjuk, skadad. Fungerar inte. Jag kan vara utbränd. Jag brukar använda ordet som Claes också ofta använder, som heter underåterhämtad. För överansträngd handlar egentligen bara om att man är underåterhämtad. Jag kommer tillbaka till det alldeles strax. Okej, så vi brukar prata om att det finns de här två tillstånden. Men min erfarenhet av ledarskap och av allmän prestation är att det är faktiskt inte så att det finns två zoner, utan det finns minst i alla fall tre. Det här är det man har upptäckt hittills i universum då. Det finns i alla fall tre. Det kan finnas fler. Och för här emellan finns någonting som man kan kalla obra, osjuk, ofrisk, alltså oskadad. Jag ska inte kalla det indifferent och så, men ni förstår vad jag är ute efter. Att det finns en zon här emellan. Väldigt ofta pratar vi liksom om den här tröskeln här. Här måste vi ha en maximalt stopp. Man får aldrig liksom ramla över den här. Gud förbjuder ramla över den här tröskeln. Något går sönder. Det är vårt ansvar som ledare. Man pratar väldigt mycket om det här och sjukvård och rehabilitering från det här. Men vi pratar väldigt, väldigt lite. Eller, som tur är mer och mer, men fortfarande väldigt, väldigt lite. Vad jag ska göra för att ta mig upp ifrån den här liksom allmänna, vad man ska kalla det. Man går ut där genom dörren på morgonen och bara, liksom, ja. Vad är det som gör att jag kanske är här uppe istället? Vad är det som behövs i mitt liv för att jag ska vara här uppe? Eller i mitt företag, i vårt team, för att vi ska känna det här? Kan man känna det här hela tiden? Eller är det bara någon sån här fånig floskel? Liksom? Den som har sysslat med elitidrott vet att om man inte är här uppe, om man är här, kommer man ingen vart. Här uppe kan man uträtta stordåd med ganska små medel. Och vara ett litet land och lyckas väldigt bra i någon form av fotboll eller varje. Och vårt ledarskap handlar idag väldigt, väldigt mycket om att liksom på något sätt undvika det här. När det borde handla om, återigen det här lite grann, ni förstår kanske länken till den här fina videon som vi visade. Fontainebleau här uppe liksom. Calcutta kanske är någonstans. Nej, men det går väl att leva där, men det är precis fan innan den här gränsen. Har ni varit i Indien någon gång? Ja. Jag vet inte vad ni har för upplevelse, men jag hade i alla fall en traumatisk upplevelse när det var sopor överallt och så skulle man försöka komma fram på trottoaren och så var det liksom bara fick någon sån här skickläps. Men i alla fall, vad är det som krävs för att vi ska vara här uppe? Okej? Då kan man börja fundera, det finns massa verktygslådor och sådär för att jobba med individer och komma hit och alla massa saker. Men det var inte det jag tänkte komma till. Jag tänkte komma till en annan lärdom som jag har. Som är att, återigen då, den här balansen som vi pratar om. Oj, hitta en sån här triangel här. Det handlar om att må bra och kunna prestera. De flesta individer man kommer i kontakt med som är högpresterande, och säkert är det samma sak hos er. De sätter enormt höga krav på sig själva, enormt höga mål, enorm vilja att lyckas. Och sen är de ofta liksom nerjobbade i skorna. De har liksom, någonstans kan man ställa sig frågan, men herregud, människor, hur ska du orka? Ja, utåt kanske ser ut som de orkar, men någonstans vet man att det där funkar inte. Det är inte uthålligt. Och då måste man som chef
börja med att, här brukar man prata om, jag vet inte om det är rätt ord, wellness och sånt där, liksom, att man mår och well-being och sådär. Och här har vi prestation och performance på engelska. Den här båten, den åker ju liksom så här då. Och jättehöga prestationer, men människan är på gränsen till någon form av bristning så här. Och vad tror ni händer liksom om den går för högt så här? Ja, det blir ju som en eka som ligger upp och ner så här. Smack, säger det. Och så går någonting sönder. Så det man oftast måste göra, har jag lärt mig, med individer. Om vi börjar med individer nu. Jag jobbar med den här sidan. Vad är det som behövs för att den här individen, eller den här gruppen, den här individen, förlåt, ska må bättre? För det är helheten som ska lyftas. När man har jobbat med det här, att må bra, så kan man, då har den här på något sätt rättats upp. Då kan man höja de här målen. Men först, nu gör jag så här. Först måste man gå in och jobba här. Sen går man in och jobbar här. Så först måste jag jobba med personens välbefinnande och återhämtning. Så att personen i fråga inte blir underåterhämtad. Och ofta är det svårt för människor som aldrig har funderat igenom vad de verkligen behöver. De lyssnar inte på sina kroppar, de lyssnar kanske inte på sig själva. Men att lyssna är ju givetvis en fantastiskt fundamental förmåga. Utan de stormar på här. Och så går något sönder, då ramlar man ner åt den där röda zonen där borta. Så att när det gäller individer, högpresterande individer, som chef brukar jag säga, ja, det enda jag gör är att jobba med det här. Tills den här båten är på något sätt så här. Sen går jag in här och lyfter målet. Sen får man gå tillbaka hit och jobba med det här, för då har de här trillat ner i någon sån här liksom, virvar igen. Här, va? Och så får man lyfta det. Och sen kan man lyfta målet igen. Det är som de här trapporna på Gröna Lund, ni vet. Här. Gör man det rätt så kommer man ju fint uppåt, men gör man fel så ramlar man och hänger runt där stängerna. Liksom. Ja, det här är ganska självklara saker. Men det finns en annan logik i det här också. Och det är att om man jobbar med team, så har man en sjukdom, tycker jag, att gå in att köra kickoffer först om man gör. Okej, vänta nu. Ja, det är de här människorna jag ska jobba med. Det är väl kul med en kickoff och sådär. Men det känns ju lite konstigt, för vi har faktiskt inte gjort, vi har inte uppnått någonting än i det här projektteamet. Där är logiken omvänd. Ett team måste först samlas kring någonting då. Och lyckas med någonting. Det behöver inte vara att man har liksom löst världsgåtan, utan det kan vara att man har lyckats med första leveranen, det första målet man hade i gruppen. Sen går man in och jobbar med belöning och någon form av välmående. Och sen höjer man det här målet igen. Och så är det samma trappa där, men ordningen är omvänd. Köper ni det? Har ni några liknande erfarenheter? Det där är min erfarenhet från de grupper jag har jobbat med. Och inom idrotten använder man det här väldigt, väldigt mycket. Okej. Ska vi gå vidare? Och det här är givetvis då för att få uthållighet i det arbete man gör. Det är därför lite den här friidrottstjejen här, Lovisa Lind. Vill man vara här uppe måste man ha balans. Man måste jobba med det där hela tiden för att komma hit. Hela tiden. Och jag tror personligen att det går att vara här. Och det behöver inte betyda att man står och strålar av liksom lycka varje dag. Men man kan befinna sig här om man vet vad det är som gör att man mår bra. Balansera det hela tiden. Man kan performa på enorma nivåer och ändå vara där uppe i den gröna zonen. Jag hade möjlighet att jobba i Kina under en tid och studerade också i Kina, i Shanghai. Det här är från Hangzhou som ligger sydväst om, ni som har varit där, 2 timmar sydväst om Shanghai. Och det är förmodligen världens rikaste stad. Ja, det är ett sjukt ställe, jag har aldrig varit med och liknande. Det är som om man tar kan eller något sånt här, fast gånger 10. Det är en sån här överflöd som är helt bizarrt. I alla fall, det var inte det som var symboliken i bilden, utan när jag slutade på Ericsson så träffade jag en person som hette Filippo Mantegazza, som var då koncernchef på Efeso, där jag jobbar idag. Och fick då en enorm tankeställare. Vi hade använt Efeso på ett ställe då, som underkonsult kan man säga. Och då träffade jag för första gången den här personen som jag beskriver. Han såg att allt han gjorde på kort sikt hade alltid ett syfte på lång sikt. Och det var alltid det syftet på lång sikt som styrde hans kortsiktiga handlingar. Och det var en människa som lyssnade för att förstå. Inte för att kunna svara mig på vad jag liksom höll på med eller vad jag försökte.
Och det är en sån här fundamental lärdom som jag också har fått med mig på resan. De ledarna som är verkligen skickliga, de är enormt duktiga på att lyssna för att förstå. Och det man märker då, det är att när det är något de inte förstår så ställer de en fråga kring det. Och det är det de tycker är intressant. Det är inte att de letar efter något som jag säger som de kan liksom svara på. Att de vet, och det där kan jag, eller de kan reflektera till sin egen bakgrund. Utan de ställer fler frågor kring det de inte förstår oftare än kring något som de liksom uppfattar och förstod. Vad tror ni det får för konsekvens? Man gör så konsekvent hela livet som ledare. Jag tror att man lär sig fantastiskt mycket. Man utvecklas både som individ, men framförallt man förstår vad företaget och de anställda och ens mellanchefer vill. Vad de anser, vad de tycker är svårt eller problematiskt eller vad man borde ta i. Så att, jag vet inte om det är någonting som, men om ni ska få med några sådana små grejer då, så det här är en. Lyssna för att förstå, inte för att kunna svara. Och tänk långsiktigt. Och Efeso hade då på den, liksom det som gjorde att jag faktiskt bytte bana där då. Det var rätt brutalt, men det var att jag insåg att jag hade jobbat som konsult då i 10 år och tyckte jag var jätteduktig. Men så insåg jag att jag har fan gjort fel i hälften av allt jag gjort i hela mitt liv. Och det var verkligen så. Därför att jag hade jobbat jättemycket med såna här företag som ville nå resultat. Och man hade gjort det ofta, var jätteduktiga. Och liksom, ja. Men problemet var att det här kan vara långsiktigt eller framförallt kan vara kortsiktigt. Om man inte samtidigt jobbar med den andra dimensionen här som heter förmåga. För bygger du inte förmåga samtidigt som du skapar resultat, så är det alltid bara en sån här kurva. Och det här är ganska enkelt. Är man duktig på sin, ja, ni som är ekonomer här då. Jag blev ekonom typ för 10 år sedan, innan det var jag inte dyftekonom. Men nu har jag jobbat med det i 10 år varje dag. Ni vet att det går ganska lätt att frisera resultat. Det är bara stoppa alla investeringar på kort sikt, stoppa alla investeringar, skär bort allt som inte omedelbart levererar precis det som man vill ha på sin profitendos. Måste man samtidigt balansera det med att bygga förmåga, då blir det mycket, mycket krångligare. För då måste man precis tänka liksom 9-12 månader framåt sådär, med allt man gör nu. Och om det vore så enkelt vore det jättebra, men det finns en tredje dimension här som man kan kalla återigen motivation. Energi. Inom min idrott som jag på med orientering då, det är ju nu att spela golf, där behöver man inte så mycket syre, men syre i blodet måste man ha. Om man kan skapa resultat på dagen och man kan tvinga folk att utveckla verksamheten på natten och läsa och studera, utveckla och göra kontinuerliga förbättringar tills man går på tandköttet och så kraschar allt efter ett tag. Organisationen är den båten som välter. Man måste alltid också balansera det mot vad är det för motivationsnivå, vad är det för energi och glädje och syre vi vill ha i blodet. Vi måste ju ha det för att vi ska orka. Vill man balansera sin utveckling i företaget så måste man alltid jobba med de här tre dimensionerna. Och då måste man helt plötsligt göra på ett helt annat sätt. Jag vet att det är säkert många som, eller några som jobbar i börsföretag och sådär. Då har man liksom, kanske väldigt konstiga krafter ibland som styr. Jag ska nästan kalla det ibland, får man inte säga kanske, men irrationella krafter. För det är någon som ska göra en exit någonstans och så måste det helt plötsligt bli allt bara orienterat på det. Men i alla fall, det här fick jag en första gången riktigt ordentlig lektion i, kan man kalla, av den personen jag träffade då. Och Kina har ju, när jag studerade på Pudong Business School som det heter i Shanghai, så sa kineserna där, det var väldigt intressant, och sa så här, ja vadå, vi är ju världsledande. Det var då 2000, whatever. Och jag sa, vänta då, det är inte, ja, det kommer säkert att bli det, men vad fan, det är ju inte det nu. Då ritade de en kurva så här. Börjar det här någonstans, så ritar de en kurva. Där såg den ut. Röd tar jag bara. Speciellt. Här såg den ut. Här i 2000 år var vi världsledande. Och sen var det ett 50-års dipp här. Och sen kommer det fortsätta här i 2000 år till. Liksom. Det var deras syn på liksom, världen. Då. Och då insåg jag, vänta nu, okej, de här grabbarna och tjejerna, de tänker lite längre än vad vi gör. Så det här med att tänka långsiktigt, det är, om man agerar i nuet och så här, det tror jag är väldigt, väldigt viktigt. Okej, jag ska runda av, tror jag. Klockan är blir vi 7-8 minuter. Vi skulle ha pratat jättelänge om det här. Jag ursäktar mig sådär, vi är liksom lite uppjagade. Men
Men vi ska börja runda av. Så att jag tänkte att jag ska göra en sak till som jag skulle vilja att ni får med er. Och det är det här med, vad är ledarskap? Och för mig så är ledarskap då ett antal beteenden och sätt att göra saker och ting på. Det är inga högflygande ord eller några vackra teser och sånt där. Det är bara liksom i de absolut viktigaste ögonblicken. Jag ska göra så här. I de viktigaste ögonblicken, det är hur jag uppträder och beter mig då. Det är mitt ledarskap. Och jag skulle vilja att vi här nu avslutningsvis kanske tar en minut och funderar på vilka är de här ögonblicken när vattendroppen träffar vattenytan där i ert ledarskap. När får ert ledarskap mest impact? Det är inte lika självklart som man kanske tror. Ta en minut och fundera lite grann. Sen pratar ni någon minut ensam med era grannar där. När ni har skrivit ner en eller två eller tre saker. När är det som allra viktigast hur ni agerar som ledare? Okej? Jättespänd att höra lite grann några tankar kring när är ert ledarskap som viktigast? När träffar era vattendropp i ytan? Kan inte någon annan väl någon? Eller blir de frivillig? Någon annan fram en tråd. Ja, vi hann inte komma så långt i vår diskussion här, men jag tänker mycket på det här med förtroende. Okay. Att man verkligen står upp för sina anställda och de överenskommelser som man har. Det tycker jag är en riktigt kritisk ögonblick. Så när någonting inträffar, kan vara någonting som har hänt någon eller vi har misslyckats med någonting, eller något, att man då står upp för gruppen och att man visar förtroende för gruppen fortsatt. Yes. Kan det vara så? Okej, okay. Jättebra, tack. Var med. Ja, naturligtvis kan vi tänka längst ner där, alltså någonting illa händer. Jag tänkte när någon medarbetare står och vågar ta nästa steg. Okej, okay. Gå vidare. Ja, nej, men alltså lyfta sig själv. Okej, okay. Right. Att ge det stöttare och ge det förtroende för att den ska våga ta det sist. I det ögonblicket där, precis. Ja. Okej, okay. Väldigt intressant. All right. Hur man agerar då är väldigt viktigt som ledare. Ja. Vad mer? Kan vi få en till? Vid stora förändringar eller små förändringar, där man som ledare känner till förändringen innan den kommuniceras. Att man kan stå stark och man har förmodligen gått igenom det själv, man har liksom någonstans landat
Och att man kan förmedla den känslan till sin anställda, sin personal, att vi löser det här. Mm. För alla blir oroliga. Ledarna är oftast oroliga innan. Mm. Och sen då står vi starka för dem vi samarbetar med. Jätteintressant reflektion. Det var många dimensioner i det du sa där. Det finns ett helt kapitel här som handlar om det man kallar för då adoption, eller att liksom ta till sig någonting. Och de här ögonblicken är kritiska. Vi brukar kalla dem till, men de har ett ord, liksom, moments of truth, när man släpper en nyhet eller när man talar om för organisationen. Och vad man gör innan det som chef är otroligt viktigt. De förebyggande aktiviteterna. Då. Plus att du också nämner en annan sak, och det är att chefen ofta, eller cheferna, och ju högre upp du kommer, de ligger ofta mycket längre fram, för de vet ju vad som ska hända. Och har redan gått igenom alla de här 7 stegen som man kan prata om, mogna för att ta till sig en förändring. Medan organisationen och 90% av de anställda ofta inte ens vet om det. Och man brukar säga att de första 5 stegen för en individ handlar ju inte egentligen om att man rör sig framåt. Det handlar bara om att man förstår varför, vad och hur det kommer påverka mig. Och liksom, does it make sense och sådär. Men det är inte förrän man har trillat över till en sjätte rutan i den här fina skalan, som man säger. När man verkligen känner att okej, det här blir faktiskt bättre också för mig. Då tar man ett steg framåt. Ofta tänker man när det gäller förändringsledning och sån här, att man tänker utifrån de metoder och verktyg man ska använda. Man är jätteduktig på adkar eller kotter eller vad det finns för alla möjliga sådana här 78 000 verktyg kopplade till dem då sen. Men man glömmer att tänka, men de här individerna som är där, var befinner de sig på den här skalan? Så vänd med rekommendation där. Nu hoppar jag lite av banan här, men vänd på resonemanget istället och fundera utifrån individerna. Var står de? Tänk mindre på dina verktyg och metoder och modeller du ska använda. Tänk mer på var står individerna, precis som du gjorde nu. Då kommer ni lyckas bättre. För då kommer ni använda rätt metoder och verktyg. Kanske olika på olika ställen. Okej, jättetack. Jag sa att det här är inte alltid så självklart vad svaret ska vara. För det finns ögonblick som har enorm impact som man inte direkt tänker på. Och en av dem, det är när man till exempel sätter sig ner, eller en är till exempel när man delar ut uppgifter till någon i sin tid. Man delar ut ett ansvar eller ett uppdrag. Att ge rätt ansvar, rätt uppgift till rätt person vid rätt tillfälle. Du sätter ju den personen då i en riktning och jobbar under kanske en vecka eller ett år eller 3 år. Det ansvar du har som ledare i det ögonblicket, hur du gör det, hur du agerar där, att du väljer rätt person och gör det på rätt sätt dessutom, med rätt stöd. I det ögonblicket, när du funderar igenom det och när du gör det. Det får en enorm påverkan, för ditt ledarskap är sen närvarande under hela den här perioden som den här personen jobbar med det här. Eller hur? Finns en annan också som menar, du gör din veckoplanering, jag vet inte hur ni jobbar, men om man gör sin hemläxa så har man någon form av drömvecka, så här skulle jag vilja ha det. För att verkligen kunna göra mitt jobb bra. Och sen kommer då den här, the pale face of reality, som när Hamlet gräver upp den här dödskallen, liksom, den är ju fan död. Liksom. Mm. Sen kommer verkligheten över den kranka blekheten, som man säger, och då kommer den. Men man har i alla fall, när man sätter sig ner och gör sin plan och tänker hur ska jag göra, man avsätter tid för att kanske kunna lyssna på medarbetare, gå runt i organisationen, åka och besöka någon som man inte har hunnit med på länge. När du gör den, när du bestämmer vad du lägger din tid på som ledare, det är ett sånt här high-impact-moment. Otroligt viktigt. Men självklart är kanske de här styrmötena man har, när man har sådana här tavlor och sådär, man har tittat på avvikelser, man tittar hur går det och sådär på alla nivåer. Liksom och så det är också en sånt här. Och jag brukar säga det, att jobba då med att titta på sådana här resultatindikatorer och styrindikatorer och aktivitetsindikatorer och kanske ända ner till sådana här beteenden här nere som sen liksom är det som i verkligheten påverkar allt det här andra. Att jobba med det här och jobba med avvikelsemöten och diskussioner kanske en och en med personerna i sitt team. Gör vi verkligen med det ansvar återigen då? Det är inte bara ett chefsansvar när man kliver in i sina rutan, det kan vara ett utföraransvar också. Vad betyder det när man kliver in i den här rutan? Är det tydligt? Och vilka beteenden är det som kommer att ge oss framgång i att utföra de här aktiviteterna vi ska göra, som ska leda oss någonstans? Att jag som chef följer upp och diskuterar och också styr på beteenden. Man brukar kalla det för den ultimata ledande indikatorn. Det är hur jag gör någonting. När det väl har kommit här uppe resultat, då är det liksom kört. Jag brukar säga det, ekonomiavdelningen, det är ju historiedepartementet.
De tar ju liksom om vad var det som hände. Hur gick det? Här borta är det vi påverkar som ledare. Att jobba aktivt i varje ögonblick med beteendestyrning, det är bland det viktigaste som finns. Styrningen för beteendeutveckling ska jag säga. Det är vad det handlar om. I nuet. Feedback var det mitt andra. Men att, har man liksom inte funderat igenom den här trappan så kanske man ska göra det. Det kan jag säga. Supertack. Och bara, det här är en ganska bra övning att göra också faktiskt. För sig själv och i sitt team tillsammans. Och fundera igenom när är det som viktigast hur vi uppträder. Och sen hade jag en annan bild här. Jag tror inte vi tar den nu. Men det handlar också om vad är det då för ledarskap vi sen vill ska genomsyra vårt företag. När vi kliver in i den här rutan, när vi är chefer, när vi tar på oss det ansvaret då. Vad är det för beteenden vi då vill ska synas? Vad är det för något vi vill vara som ledare? Det här är också en jättebra övning att göra. Jag har jobbat med en liten grupp, jag pratade med Fredrik faktiskt igår kväll då, på Bildkorsnäs. Så vi kan bara använda en fånig slide som vi har gjort tillsammans. Och så där. Det här är såna här skogsmänniskor, de håller på att köpa skog för flera miljarder. Och de har sina möten i såna här jakthyddor och de fiskar. Och det är jätteroligt i alla fall att jobba med dem. Så de är skitduktiga. Och det här var vad de kom fram till att deras ledarskap skulle genomsyras av i deras grupp. Det är en mellanchefsledningsgrupp. Och de har kommit fram till att vissa saker då, det är vi riktigt bra på. Det är tusentals sådana post-its bakom det här, så har de kommit fram till att det här är resoneringen av det. Det här är vi bra på. Det här gröna ska vi bli bättre på i vårt ledarskap. Det här är vad vi står för i vårt ledarskap. Och det är en enkel övning. Och sen har vi valt tre områden. De här tre områdena ska vi verkligen fokusera på nu. Och så tränar de då både i kompetenser som gör att man blir bättre på det här. Man tränar sig på olika saker. Och jobba med de beteenden som kopplar direkt till det här med beteendestyrning. Och beteendestyrning måste vara högfrekvent, beteendeutveckling. Självreflektion är metoden. Så självskattning. Så man bryter ner det här till väldigt tydliga beteenden som man kan mäta på daglig nivå i stort sett och göra självskattning. Okej, jag är ute på väldigt djupt vatten nu, eller är ni med? Okej, jag tror jag ska stanna här. Klockan är 20 över, vi har 10 minuter kvar. Jag tar en grej till, ska jag göra det? Är det okej? Jag la in en sån här fånig bandvagn här. Det har givetvis ingenting med de här galna ryssarna och sånt där som finns på andra Östersjön. Men vad det här symboliserar, det är att vad vi vill väldigt ofta, det är att skapa det man kallar på svenska, vi kan säga framdrift. På engelska heter progression. Vi vill någonstans med vår verksamhet, med vårt företag. Vi vill ha framdrift. Och jag tycker de här bandvagnarna är helt fascinerande, för de kan ju åka överallt. De kommer fram nästan överallt. Stock och sten och överallt kan de ta sig fram. Så för mig symboliserar det lite grann hur vi måste på något sätt tänka. För så är ju verkligheten också när vi leder en grupp eller ett företag eller ett projekt eller när vi jobbar med. Det är ju stock och sten i vägen och det är massa krumlurar. Och då brukar jag säga att det finns några olika saker som man kanske inte tänker på. Nu kommer jag göra en sån här modell igen här då. Uthållig sustainable progression, alltså uthållig framdrift. Det får man då med två delar som man brukar jobba med. Den första är själva kvaliteten på själva lösningen då, eller the device som man kallar det. Det vill säga att det vi ska göra, vi måste göra det riktigt bra. Så att man ska bygga nu sån här system för kontinuerliga förbättringar. I vårt företag så vill vi engagera många fler och få det verkligen funka. Då finns det så här systematik för hur man kan bygga det och man kan göra det på olika sätt då, för att verkligen skapa bra kontinuerlig förbättring. Ett exempel. Det är ganska tråkigt. Eller? De flesta känner så här, men fast det är helt demotiverande. Och liksom, varför ska jag vara med och hjälpa till i företaget? Och, vet du, jag får massa sådana här. Så vad är det vi inser? Jo, det är att även om vi gör den mest perfekta systematiken för att jobba med att vara med och utveckla företaget, så behöver inte det betyda att det händer ett jot då. För det finns en massa andra sådana här faktorer här som man kan kalla för, jag kallar det för A3 så här. Och det står för, vi pratade om tidigare, adoption, jag måste ha köpt varför det här är bra. Man kallar det för activation, jag måste liksom ha, som ledare måste jag ha jobbat med att i stunden få individen att våga ta det här steget över. Du sa att ta steget och ta sig an en uppgift, men det kan också vara att utföra en uppgift. Det är, liksom, det är en liten klippa, så är du långt ner till marken, jag ska kliva över den. Att få det, att våga göra det. Och sen det tredje som man brukar prata om, det är då anchoring.
Och det är kanske den allra viktigaste biten, den sista. Så jag tänkte avsluta med att visa ett exempel på, och jag får skriva gånger här. Det spelar ingen roll hur bra det här tekniska systemet eller vad det är du ska bygga som ledare i ditt företag eller vad du ska göra. Om du inte har de här bitarna med, för det är liksom en produkt här, och står det noll här, då blir det noll här borta. Men om du aktivt som ledare jobbar med de tre delarna, och då är det inte att jobba på någon modellnivå och high flying, utan det är i de här viktigaste ögonblicken. När saker och ting verkligen händer. På riktigt. Längst ut, längst fram. Och den tredje rutan här, som heter då anchoring här, eller förankring på svenska, så brukar man prata om ABC. Aktivatorer, beteenden och konsekvenser. Och jag har märkt en sak, och det är, jag är själv del av sjukdomen liksom, men i Sverige har vi väldigt lätt att jobba med såna aktivatorer här. Vi skriver massa instruktioner, e-mail, processer, skyltar, liksom talar om vad vi ska göra och sådär. Och funkar inte det, så skickar vi ett mejl till med påminnelse, urgent and important liksom, och så matar vi på det och så står vi här och pratar inför alla, men herregud, det här är superviktigt. Vi måste göra det här, och förstår ni inte det liksom? Ungefär. Okej. Och så funkar det inte. Det här är en människa. Och det har visat sig att det som är den största påverkan på människan, det är förståelsen av konsekvenserna av en viss handling och ett visst beteende. Mycket mer än vad någon talar om med instruktioner, processkartor och skyltar och instruktioner. Så min förståelse av, och framförallt positiva konsekvenser, vet jag att det blir bättre för oss som team eller för företaget eller för, än för mig som individ om vi jobbar på ett visst sätt. Så är det den starkaste drivkraften för att förändra ett beteende. Så som chef lägger vi idag 80% av vår tid här. Och 20% av tiden här. Framförallt i Norden. Av olika anledningar. Hur tror ni det man borde vara? Just det, tvärtom. Det här är 20% av påverkan. Det här är 80% av påverkan. Och, okej, okay, det låter ju fånigt. Men, och det är inte, när man tänker konsekvenser på svenska tänker man ofta på de här röda här. Liksom, man ska, vad kan man göra här för att... Men det är framförallt här uppe, för det är samma sak här, det är 80-20 här som gäller. Det här är en hel föreläsning i sig själv, ett helt kapitel att jobba med, det är superspännande. Att jobba med individer med såna ABC-kedjor kring just de beteenden som vi vill ändra på. Och det kan man göra på utförarnivå, man kan göra på ledarskapsnivå. Så man kan jobba med sina chefer kring chefsbeteenden. Som vi såg det här exemplet tidigare. Vad är det för några positiva konsekvenser som vi ska bli varse? Så kommer det göra att vi faktiskt förändrar vårt ledarskap, vårt sätt att agera. Så när ABC-kedjor är ett väldigt, väldigt, väldigt starkt verktyg att jobba med. Det kan kräva lite hjälp i början och sådär, men sen är det en väldigt logisk grej. Jag tänkte avsluta med att köra en liten övning med er. Där ni får ropa nu. Jag ser en massa trafikgrejer. Och jag tänkte fråga nu, en kollision, är det en aktivator, är det ett beteende, eller är det en konsekvens? Det känns som en ganska sån här röd konsekvens. Det kan ju finnas värre konsekvenser också som följd av det. Trafikskyltar då? Aktivator. Eller hur? Jag brukar säga det att om det står en massa trafikskyltar så här innan en skola, är det skyltarna som gör att ni saktar ner? Vad är det som gör att ni saktar ner då? Ja, det finns barn som går över vägen där, eller hur? Så min kunskap, min vetskap om eventuella konsekvenser är 100 gånger starkare än vad skylt säger till mig. Okej, bara lite utvikes. Om vi tar någon annan här då. Den här tycker jag är bra. Den här passageraren som sitter bredvid mig och talar om hur jag kör, eller har någon sån här kommentar kring mitt körande. Vad är det för något? Är det en aktivator, ett beteende eller en konsekvens? Det är en aktivator, får vi här framöver några fler bud? Ja, det är en konsekvens också av många saker som man har gjort förmodligen i sitt past eller i sitt tidigare liv. Men det är också ett beteende, eller hur? För den här personen som sitter där beter sig på ett visst sätt. Den gör ju någonting. Det talar jag om att, hör du Tobias här? Kan
kan du köra lite fortare, brukar jag oftast vara. Okej. Den här då, försäkring, en liten försäkring, vad är det för någonting? Är det en aktivator, är det ett beteende eller är det en konsekvens? En liten slamkrypare eller hur? Påverkar den, om ni har vilken typ av bilförsäkring ni har, påverkar det på något sätt hur ni kör och sådär? Nej, inte riktigt, eller på något sätt så är det någon form av konsekvens när något har hänt, så har man en försäkring så händer det inte, eller hur? Ja, jag vet faktiskt inte vad svaret är om jag ska vara helt ärlig. Okej, ni är med på vad jag menar. Och det viktiga här återigen, och jag tänkte jag stannar där tror jag. Den här bilden, glöm inte den. Jobba med det konsekvensbaserade ledarskapet. Det är det kraftfullaste verktyg vi har som chefer. Och av någon anledning i vår nordiska kultur, vår ingenjörsdrivna värld liksom här, på något sätt som vi hamnar i den lådan, så är vi liksom alltid nästan här. Okej. Okay. Jag hade lite sammanfattningsbild och sådär, men jag tror att ni har fått, ni vet vad jag har sagt, eller hur? Jag hoppas att det var intressant, att det gav någonting mer, både liksom konkret och också lite eftertanke, reflektion. Det finns ju mycket, mycket mer vi kan prata om och sådär, men ni är jättevälkomna att kontakta mig eller också Martin som jobbar med här i Göteborg. Ja, men ni är extremt välkomna när som helst, på vilket sätt och format som helst. Och det är jättegärna. Jag hade faktiskt förberett en liten grej här borta som ser ut så här. Den här. Om ni stannar någonting, så återknyt till den här första filmen vi såg. Försök att fundera på hur ser ert sånt här Fontainebleau ut, där ni jobbar av ert företag. Om ni är chefer, ansvariga ledare i er grupp eller team eller vad det är, ni kanske är börsvd eller någonting. Hur ser ert sånt här Fontainebleau ut, där det bara spritter i benen? Lägg lite tid på det. Och sen om det finns några frågor så har vi kanske någon minut. Jag vet inte, ni är säkert iväg stressade och ska vara på samma sätt med möten och genomgå. Skillnaden för oss konsulter som aldrig behöver utgå. Jag vill jättegärna ställa frågor nu. Jag är kvar ett tag. Ungefär 20 minuter, en halvtimme kanske. Om det inte finns några frågor så stannar vi där. Jag tackar jättemycket för det. Tack så hemskt mycket Tobias. Jag tror att det blev lite tyst när jag satte igång en del tankar, tror jag, eller hur? Mycket bra tankar dessutom. Jag stod hemma med mobilen, jag stod inte och smsade. Jag stod verkligen och noterade väldigt mycket bra insikter som jag tänker att det här ska jag ta med mig. Jätte stort tack, verkligen. Passa på att fånga Tobias eftersom han sa här nu att han är kvar. Man kanske behöver reflektera lite tillsammans. Så hugg Tobias, eller Martin som sagt. Nu ska jag göra en fortsatt fin dag. Verkligen. Ta med er det här till era företag. Ta med er till era ledningsgrupper. Reflektera vidare. Det finns mycket bra att jobba med. Sen är det så, jag kan ändå inte låta bli och säga att ni som vill prata nätverk, för det är den här typen av frågeställningar man pratar i många av våra strategigrupper, där man faktiskt kan gå lite utanför boxen och diskutera med andra med likasinnade frågor och djupa. Jag har kollegor här som finns tillgängliga.